var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör olika sorters videos, bland annat kalenderöppningar, vloggar, hauls, pyssevideos, sångvideos, recensioner, smaktestvideos, kollektionsvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal. Så ska jag bli jätteglad. Det här är video nummer 2 denna tisdag. Och det här är en kalender, adventskalender unboxing-video. Och den första adventskalendern jag ska unboxa för år, det är The Pens adventskalender. Den ser ut det här i år. Jag öppnade det här förra året också. Och då, jag har köpt min på Kicks. Jag tror att den finns på några fler andra butiker också. Men på Kicks så kostar den 375 tror jag det var. Det är ganska bra pris ändå. Så det står Beauty of Sweden. Depend, det är ett svenskt märke namn. Christmas Beauty Calendar. Så det är bra att det står på engelska också ifall det skulle vara liksom människor som inte är svenskar som kanske köper den. Så förstår de också liksom. Så det är väldigt bra. Alltid, i stort sett alltid när jag öppnar adventskalendrar så brukar jag ha en korg. Där jag lägger alla grejer under videons gång. Och en pincett för att hjälpa till när jag öppnar varje lucka. För att jag brukar få lite ont i fingrarna när jag öppnar adventskalendrar. Många adventskalendrar som har det klassiska utseendet med luckor brukar vara lite, eller kan i alla fall vara, ibland vara lite svåra att öppna helt enkelt. Så att, därför. Så att vi börjar med videon helt enkelt. Jag hoppas ni är taggade. Det kommer komma väldigt många adventskalender unboxings detta år också. I år kommer jag förmodligen öppna kanske någonstans mellan 8 och 10 adventskalendrar ungefär. Och det är ganska mycket för mig. Så att, med tanke på att jag har inte superpengar. Så jag har liksom inte råd att köpa hur mycket adventskalendrar som helst. Så att, det är liksom 10 stycken där går ungefär gränsen för mig. Och då blandar jag liksom både lite dyrare adventskalendrar och lite billigare adventskalendrar. Och då har jag liksom råd att köpa flera stycken. Så att vi börjar helt enkelt. Och den här öppnar man då som en bok typ kan man säga. Och det är ett klistermärke här så då tar vi bort det först. Och Depend gör bland annat nagellack bland annat. Ni känner säkert till Depends nagellack, ni som gillar sånt vet vad jag pratar om. Ni andra, som sagt, Depend gör bland annat nagellack. Jag kommer inte ihåg exakt vad för sorts mer saker de gör. Men jag tror att de gör lite smink också, jag är inte säker. Men jag tror det. Så vi börjar ju såklart, så här ser det ut inuti då. Lite julig igen ändå inuti, tycker jag. Så det är väldigt fint. Så vi ska ha nummer 1 såklart på först. Nu kommer jag att hålla den kanske här nere i mitt knä och så att det blir enklast så helt enkelt. Vi kan börja utan pincetten så får vi se om vi behöver den under videons gång. Och ifall den här videon blir lång så kan ni ta fram några snacks eller någonting att dricka under tiden. Så ni tittar på den här videon. Så blir det inte så långtråkigt om man säger så. Men jag vet att adventskalenderingsöppningar, det är väldigt många som tycker om sådana videos. Och det är också väldigt många YouTubers som gör sådana videos. Så, att, så nu är jag också en av dem kan man säga. Så i lucka nummer 1 så har vi... Ibland kan det vara svårt att få ut produkten också. Därför är det bra att ha en pincett till hjälp som verktyg. Ska vi se. Första luckan så har vi glitter. Det ser ut så här. Jag vet inte exakt om det är då för ansiktet då eller naglarna. Vilket, men det var ju den första luckan i alla fall. Lucka nummer 2, den har vi här borta. Ska vi se. Det var ju relativt lätt att öppna de här luckorna. Om med hjälp med pincetten förstås. Jag tror inte jag hade klarat av det med bara händerna liksom. Det hade förmodligen gjort lite ont, tror jag. Jag märker att jag måste ha den här pincetten för att kunna ha den som verktyg. Åh, i lucka nummer 2 så har vi det första nagellacket. Ska vi se här. Det kan vara lite så här korallaktig färg. Jättefint. Och Depends nagellack, då är det oftast väldigt små flaskor.
Så de är ofta sina storleken. Och jag vet inte exakt hur många milliliter det är i, men det ska ju stå på flaskan, tror jag. Ja, jag ser inte, men det här är nummer 568. De här har inte någon namn, de här magneten, utan de har nummer, liksom. Olika nummer. Så det ska jag absolut spara och använda. Nummer 3 ska vi ha nu då. Det är härska. Ska vi se här. Jag vet inte om ni ser, men det är som sagt här borta. Jag försöker visa så mycket jag kan här. Ni ska se så mycket som möjligt. Men jag har ju självklart alla produkter från alla luckor och sådär. Så att ni kommer ju inte missa någonting. Vad som finns i luckorna. Det är ju det som är, det som är själva spänningen i såna här videos. Och i... jo, jag hade för att de gjorde lite smink också faktiskt. I lucka nummer 3 så har vi... jag tror att det är läppglans faktiskt. Och det är rosa, det är inte riktigt min färg. Så här kanske jag ger bort till någon som tycker om rosa. Och så jag gillar läppprodukter, men det var att jag gillar lite rosa. Så, att, så det var ju lucka nummer 3. Lucka nummer 4. Vad har vi 4? Vi har 4 här nere. Och nu ska vi se här om vi får upp den. Nu ska vi se. Och i lucka nummer 4. Vad har vi här då, tror jag. Oj. Inte lätt att få ut saker här. Jag vet inte exakt vad det här är, men... ja, någon pulver av något slag. Jag vet inte riktigt exakt. Så om ni vet vad det här är så får ni gärna tala om det för mig i kommentarerna. Och så. Det var det jag fick in nummer 4. Nummer 5 har vi här bort, här ute. De här klassiska adventskalendrar, de brukar vara väldigt knepiga att öppna. Dyrare adventskalendrar, de har oftast ett litet annat system. De har oftast antingen tygpåsar eller liksom trådar istället. Och då är det oftast lättare att öppna en adventskalendrar om designen är gjort så. Men nu ska vi se här, i lucka nummer 5 så har vi, ska vi se här, någon form av glitter också, tror jag. Ja, fast det är en liten burk då. Ser ut så här. Jag ska se ordentligt. Där. Det var lucka nummer 5. Lucka nummer 6 är en väldigt smal lucka. Den har vi här i mitten här. Ska vi se. Vad menar du? Vad menar du? Ska vi se. Okej. Nu ska vi se den här luckan nu då. Jaha. Nu. Så. Lucka nummer 6 så verkar det som att man har någonting för naglarna, tror jag. Så det är inte naglar, utan det är någon sån här prydnadssten eller någonting som man får på naglarna, tror jag. Ser ut sådär. Det är väldigt litet, så det är lite svårt att visa, men det är så gott jag kan. Så ser det ut. Nu fick vi i lucka nummer 6. Lucka nummer 7 är här uppe. Som sagt, det är väldigt svårt att visa, men jag visar så mycket som gott jag kan här. Så. Riktigt roligt att adventskalendersäsongen har börjat. Jag har alltid älskat adventskalendern, så att, jag tycker det är så roligt. Åh, nu har vi till några, så är det bra. Jag ska se om det är någon färg som jag gillar då. Grejerna är väldigt svåra att få ut här, så att... nu så. Verkar vara någon form av rosa, så det kanske jag ger bort. Men det ser ut så här. I lucka nummer 7. Lucka nummer 8. Vad har vi dig då? Här nere. I hörnet här. Ja, det är väldigt svårt att visa, men som sagt, jag gör så gott jag kan. Jag hoppas ni har tålamod med mig. Jag försöker verkligen se till så att de här videorna ska bli så roliga som möjligt. Ja, men titta! Jag tror att det är något nytt läppglans här. Det är lite mer nude-färg det här.
ser ut så här. Så nu är de mer färg för mig. Det var lucka nummer 8. Det var ju bra. Lucka nummer 9 då. Vad har vi där någonstans? Då? Där. Lucka nummer 9 har vi här. Det är en smal lucka. Så det är, kan ju vara ett till läppprodukt. Det kan också vara nagellack. Det är svårt att veta. Men det är liksom det jag gissar på. Men gud vad han är knepig att öppna. Nu ska vi se. Ursäkta, jag strugglar alltid med sånt här. Det gjorde jag förra året också. Tror det är ett nytt nagellack faktiskt. Ja, men det är det. Det var en fin färg också. Nu. Och det var en fin mörkgrön. Den ska jag spara. Det var det vi fick i lucka nummer 9, som sagt. Jag vill hålla koll här på alla numren här. Det kan bli lite snurrigt sådär om man öppnar med den ställena som vi, som ganska många YouTubers gör. Det kan bli lite snurrigt. Lucka nummer 10 då, vad har vi det någonstans då? Lucka nummer 10 har vi i andra hörnet här. Där uppe. Det var en väldigt fyrkantig lucka, måste jag säga. Kan det vara där i då? Tror. Jag gillar att gissa ibland så här, vad det kan vara. Men, och ibland har man ju rätt och ibland har man fel förstås då. Men det är kul att gissa så här ibland. Vad det kan vara. Och jag tror att det är någon form av läppprodukt fast liksom i en burk. Det kan vara någon sorts läppbalsam eller läppglans. Skulle jag tro. Läppglans tror jag att det är. Den är väldigt liten, så att det kunde vara lite större tycker jag, med tanke på att den här kalendern kostar nästan 400 spänn. Så. Nummer 11 har vi här i mitten. Den är också fyrkantig. Om vi har något roligare där då. Som är lite större. Ja, här har vi någonting annat här, ska vi se. Jag är inte säkert att jag använder den för det, men det var någonting som är större i alla fall. Så. Okej. Okay. Nu ska vi se. Kom ut nu. Okej. Okay. Så, nu. Det här är en singelögonskugga. Det är inte riktigt någonting jag använder, men då kan jag ge bort det till några av mina vänner. Så den ser ut så. Lite beige-aktig. Och det var ju nummer 11. Ska vi ha nummer 12 nu. Nummer 12 är här borta. Nummer 12 är där. Det är en ganska stor lucka. Ska vi se om det är något spännande här. Nummer 12. Jag hoppas det i alla fall. Nej, det var inte något jättespännande. Men det beror på hur man ser det. Det var några nagelklistermärken. Så ser de ut. Det var i nummer 12. Nummer 13 har vi här borta. Där. En ganska smal lucka. Så jag gissar på nagellack eller någon form av läppprodukt då. Kanske. Ja, nagellack. Det var bra. Och det var en av mina favoriter också. Så det var ett stort plus. Vi ska snart få se färgen här. Men gud, snälla. Så. Mörkblått nagellack. Jättefint, det ska absolut spara. Det var ju lucka nummer 13. Så det var en bra lucka. Nummer 14 ska man ha nu. Det är på andra sidan. Det är i stort sett samma form på den. Avlång. Så. Det ska också vara mer nagellack. Hoppas jag. Ja. Det där. Vi får väl se. Ja, men titta vad bra. Det var till nagellack. Så det var, jag gissade ganska rätt. Eftersom jag öppnade den här förra året också. Så jag vet typ ungefär vad som finns till. Och eftersom jag tyckte om den då. Så det är därför jag köpte den även i år. Så.
Nu vet jag inte vad det är för färg det här på den här. Det ser ju ganska väldigt mörkblått ut eller svart. Jag är nämligen färgblind, så jag har lite svårt med vissa nyanser och sådär. Men i alla fall, det ser ut så här. Mycket mörk färg. Det kan jag absolut spara honom med. Det var nummer 14. Nummer 15 har vi precis under här. Ja, jag hade rätt. Depend gör även smink också, inte bara naglar. Det här är ju en skönhetsgranskning. Men gud, varför är det så himla knepigt att få ut alla produkter? Lite frustrerande. Okej, okay, nu. Det här är en ögonskugga minipalett. Så den kommer jag nog ge bort. Och det är ganska många rosa färger också, så det är inte riktigt min grej. Men det ser ut så här i alla fall. Det var ju lucka nummer 15. Lucka nummer 16 ska vi ha nu. Se här, 16. Det är precis under det här. Och den är väldigt smal, så den är antingen är det förmodligen en läpppenna eller en kajal kanske. I den luckan, gissar jag på. Med tanke på formen. Ibland är det ganska lätt att gissa vad det kan vara i luckorna. Speciellt om man har köpt en kalender här året innan och så här. Då vet man ju oftast på ett ungefär också vad det innehåller. Ett ungefär. Ja, det var en penna. Jag tror att det är en läpppenna. Jag är inte säker. Det står nog på säkert så att man använder den på rätt sätt. Är det en läpppenna kommer jag behålla den. Är det en kajal då kommer jag ge bort den förmodligen. Jag hoppas att jag får ut den här. Det här är ju inte klokt att jag ska behöva. Nu fick jag ut den. Den var rosa som inte riktigt min färg, men i alla fall. Den ser ut så här. Den låg i lucka nummer 16. Lucka nummer 17 ska vi ha nu. Den är här borta. Det är en fyrkantig lucka. Det är förmodligen ännu en ögonskuggig palett säkert. Vi ser på. Ska vi se. Men gud, kom igen. Kom igen, lucka, öppna dig. Ja, jag tror att det här är en ögonskugga palett i alla fall. Ser ut så. Jag får kolla på baksidan så att jag säger rätt här. Ja, det är en ögonskugga palett. Men den har bara en annan form på själva färgerna. Så att den ser ut så här. Den kommer jag ge bort sen. Jag använder inte sånt, så att nummer 18 ska man ha nu. Den är här nere, den är en väldigt liten lucka. Och fyrkantig, vad kan det vara i den då, tror jag. Inte lika lätt som jag gissar där. Kan ju vara en till ögonskuggpalett, men jag vet inte. Gissa bara. Jag tror att det här är någon läppglans i en burk, tror jag. Ja, jag tror det. Ja, det är läppglans där. Så ser det ut. En sån jätteliten burk. Inte väl liten tycker jag. Men så är det. Men i alla fall. Nummer 19 ska vi ha då. Var har vi 19? Nej. 19 har vi här. Lite. Adels kalender som har den här klassiska utseendet med luckor blir alltid så stökig när man har öppnat den. Så att, men. Ja, jag tror att det här är en singel ögonskugga faktiskt. Ser ut att vara. Jag kommer bort den sen. Ja. Och den ser ganska, det verkar som att den är vit. Tror det. Ja. En singel ögonskugga. I nummer 19. Sen, nu ska vi ha nummer 20. Den är här borta, ända här borta i kanten här. Och den är smal, så det är säkert en läpppenna eller kajal förmodligen. Eller ögonbrynspenna kanske.
Jag kan ändå lite grann om smink, även fast jag inte är jätteintresserad av smink, så kan jag lite grann så det. Jag är liksom inte helt borta när det gäller sånt. Men lite så allmän kunskap om det. Ja, det här var någon form av penna. Men vad är det för sorts penna? Det känner jag kommer att bli bra. Men jag ska säga, det står nog på. Men den ser ut så här i alla fall. Jag ska ta på lite plocket här så får ni se. Den verkar vara svart, så jag tror att det här är en kajal faktiskt. Ska se, och det står kanske på. Borde ju göra, tycker jag. Eyeliner, pensel. Ja, det är en kajal där. Så, en liten minikajal. Kommer jag förmodligen ge bort, som sagt. Jag använder inte sånt. Nummer 21 ska vi ha nu. Den är här nere i botten. Så. Vi ser här. Nu ska vi se upp den. Oj. Ja, det här var mer glitter. Fast lila glitter den här gången. Ser ut så. I nummer 21. Nummer 22 ska vi ha. Nummer 22 är här. En jätteliten fyrkantlucka. Kanske är någon mer glansig burk kanske. Eller något liknande. Ja, jag tror att det är det. Det ser ut att vara det. Jag kommer på baksidan bara så att jag säger rätt här. Nej, det var någon sorts glitter bara. Det är nog för ansiktet tror jag. Ser ut sådär. En jätteliten burk. Det var nummer 22. Nu är jag nästan framme här. Nummer 23 ska vi ha nu. 23. Här har vi 23. Vi ser. Vad har vi i nummer 23? Här är någon sån här blush. Mm. Det har jag satt i svagt minne att det var i den här luckan från förra året. Nej, vi ska inte öppna locket här. Så. Det här är en sån här blusher. Den använder jag inte heller, så det kommer jag nog förmodligen ge bort, som sagt. Det var luckan nummer 23. Och så har vi luckan nummer 24 då, så den sista. Och den är här nere. Ska vi se. Och vad bra, i sista luckan var det nagellack. Men jag vet inte om det var någon färg som passade mig. Men jag gillar att det var nagellack. Men det var någon sorts rosa färg. Så jag inte säkert att spara på den här. Så i sista luckan var det nagellack. Jag önskar bara att det hade varit en annan färg bara. Men så ser den ut. Jag ska göra en liten recap också. Så ni hänger med. Och det var som sagt Depends skönhetens kalender 2021. Vad tyckte ni om den? Tyckte ni den verkar trevlig? Är det någon kalender som ni skulle vilja köpa? Eller har köpt? Ta gärna om i kommentarerna. Nu kommer inte jag ihåg kanske vilka nummer som saknar låg i. Men jag kommer att tala om bara vad som kom med i den här kalendern. Vi fick... vad ska jag säga här? Vi fick 2 stycken glitter. Eller 3 stycken glitter. Vi fick det tredje glitter i en burk. Sen fick vi... Oh my God, nu fastnar det. Sen fick vi nagelklistermärken. Vi fick 2 stycken singelögonskuggor. Sen fick vi 2 stycken... pennor, en kajal och jag vet inte om det här den andra är en läpppenna eller så. Jag ska se. Jag ska se rätt här. Ja, det här är en läpppenna
Och den här en kram. Sen fick vi en blush. Sen fick vi två stycken mini ögonskuggepaletter. Jag vet inte vad det här är riktigt, men det är någon form av glitter också, tror jag. Eller något liknande. Sen fick vi två stycken läppglans liksom i sån här förpackning. Sen fick vi någon form av stenar till naglarna. Sen fick vi tre stycken. Vänta, det här är också glitter. Det där är också glitter. Och sen fick vi även två andra läppglans i två små burkar. Och sen fick vi, allt som allt så fick vi 6 stycken naglar, vilket inte är dåligt. De här två färgerna kanske är lite väl lika varandra då. Men, så som sagt, vi fick 2, 4, 6 stycken nagellack i den här kalendern. Så det är ändå rätt bra. Jag är mest taggad på förstås nagellackerna och läppprodukterna. För det är egentligen det enda jag förmodligen kommer använda av de här sakerna. Så, kanske använder nagelklistermärken också. Men i alla fall. Så det var allting för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt. Så jättekul att starta adventskalender unboxing-serien här för i år. Och först ut var som sagt då The Pens adventskalender som jag öppnade nu här. Så tyckte ni om den här videon, tryck gärna tummen upp. Kommentera någonting snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Så det här var andra och sista videon för idag. Vi ses igen på torsdag. Då kommer jag förmodligen också lägga upp 2 videos antagligen. En hal och en ny adventskalender unboxing. Och glöm inte heller att följa gärna rekommendationerna / restriktionerna. Håll avstånd, tvätta händerna. Eller ta handsprit om ni inte har möjlighet att tvätta händerna. Bär gärna munskydd när ni går ut. Så in er med solkräm, drick mycket vatten. Och tryck också på notisklockan här nedanför. Så du får en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så vi inte missar något roligt och intressant. Så syns vi på torsdag igen. Hej då!